Vad gör du, Britta? Kaffe. Ska du göra med det då? Vi ska åka roadtrip. Åka roadtrip? I den här? I den här. Det blir nice. Välkomna till dagens film. Vi ska till Droska-Anders. För oss lokala kändisar så vet ju vi vem Droska-Anders är. Men vi ska till Droska-Anders i Åby. Och han har någon slags marknad där med veteranbildelar och lite bilställning och allting. Och vi tänkte, vad passar då inte bättre än att åka 404? Nu ska vi se då. Nu ska de få kommentera och du ska få gissa. Hur många 404 kommer det? Oj. Nu tänker jag 404 överlag. Alltså kombi, sedan, pickis. Ja, jag har sett en faktiskt i Åby, så jag kan tänka att den kanske är en fin, någon äldre herre. Så har jag sett två bullmärsor, det hör inte hit, och en fena i Åby när man sitter och äter där. Det kan vara någon av dem, men jag tror någon mer. Kanske en. Men ingen U10, ingen pickup. Nej, vi rullar denna tidiga och disiga höstmorgon mot Åby. Med Britta. Sen. Alltså man ser knappt någonting. Det är ju inte på rutan. Nej. Det är ju på utsidan. Ja. Nej, vi håller 60 nu. Jag tror vi ska vara där tills vi ser något. Ser jag några meter längre, då kan jag åka till 70. Ja. Jag tror att vi tog höjd för att det skulle ta tid. Ja. Men jag ska åka av så att jag tar småvägen istället. Kolla, den där ser man nästan inte. Inte alls. Nej. Man får nästan torka på fullt hela tiden. Ja. Oj, där kom den. Ja. Men gud. Trött med gula varsen då. Ja. Vi är ju inte snabbast. Nej, knappast. Jag tänkte flika in det här med den här ratten. Den fick jag av en följare. Jag måste säga att det har varit bra. Ja. Det har varit skitbra. Däremot så har vi har ju ett bobbel i styrningen. Och jag har bytt bussningar. Jag har skimsat. Jag har grejat. Jag har gjort rent. Så att det är nya fettkoppar. Det har inte med det att göra. Men de pruttade ut fettet. Känt. Jag hittar inget fel. Däcken är balanserade, vi har bytt på andra däck. Vi har roterat hjulena. Jag har gjort rent naven. Jag har gjort rent trummorna. Vi har ju svarvat trummorna för bromsen. Och det är helt okej. Ja. Ja. Jag vet inte vad det är. Men det är ibland. Inte alla dagar, men ibland. När man kommer över 80, då börjar skaka i ratten som fan. Slå alltså. Så nu igår innan vi skulle åka, då tog jag bort och roterade trummorna på naven. Ett hack. Och nu är det nästan, om ni tittar, jag vet inte om ni kan se på kameran, men nu är det här är så mycket nu han skakar som möjligt. Om ni tittar på min hand, tror jag kanske de ser att det är lite. Jag kommer ihåg när vi var någonstans, jag kommer inte ihåg var vi var, men vi åkte någonstans och då domnade min hand bort i början. Och då, ja, det händer att domna på mig, ja. Och så skaka. Nu är jag någonstans. Det är inte bra. Nej, visst, och så är det ju inte längre. Nej. Men det är, om jag släpper det här, det finns ett litet, och styrväxeln är inte glapp. Det finns inga glapp alltså. De glapparna som jag hittade, de bussningarna som jag hittade var dåliga. Eller dåliga, de bussningar jag tyckte såg bara lite halvtaskigt ut, de byttes. Ja. Det som inte bytt är kränkningshämman, men den är inte glapp och det finns inget fel. Och den tror inte jag har med det här att göra. Det är såhär, det heter death-mobben, säger de i USA ju med skevarna. Det är bara, ja. Ungefär så. Och det är ju inte, som sagt, vi har ju provat allt, däck, bytt sidor, bytt fram och bak mot fälgar. Jag börjar vara inne på att naverna och trummorna på något sätt måste sitta. Och nu måste du nästan, nej det var en ny bil, den behöver inte filma, jag tror det var en matchabuss. Jo, att naverna och trummorna måste hamna rätt på jävlarvis med fälgarna. Så får jag väl märka, får vi göra några körnslagen. Ja. Det finns ingen obalans i jag har spunnit upp, gjort en egen grej och hållt emot när han hängt på lyften och spunnit upp hjulen. Det finns ingenting. Jag har mätt mellan fjäderben och fälg och däck och så här, kollat, eller mätt, men ni förstår vad jag menar, kollat och snurrat. Det finns, jag hittar inga fel. Alla hjulmuttrar, allting är lika fram, allting är i snåbäck. Det finns ingenting som skiljer höger mot vänster. Det är slang i däcken, men om slangen i däcken ska göra det. Vi har ju även gjort bort oss. Linus fick för sig att den skulle se original ut, så att det var mindre bakdäcken för att ta bort de här epadäckena. Nu går han 10 km sakta än mätan. Förut gick han 10 km fortare. Och det gör mycket en dag som detta motorvägen.
nu har jag blärat färdigt, så det är många som redan har tryckt bort. Så nu ska vi fortsätta. Det är en ganska fin hastighet om du filmar. Ja, men det är det faktiskt. Ja. Så fortsätter vi mot Åby. Kommer ju direkt in på vårt område. Kostar den här då? Den röda skulle man ju vilja ha. De här är inte så intressanta faktiskt, men den här röda skulle vi kunna släppa hem. Den där är nog norsk såld, vet du. Med den där stjärnblinkersen. Så det hade de i Norge. Förstår vilka bilar det här var på den tiden. Du ser bara skrothögar du. Jag ser verkligen hur fitänkt de här stod på i kö på Essingen och blänkte liksom. De är lite rostiga nu. Ja, lite, men inte så farligt. Det där skulle jag inte tolerera. Det sitter en Volvo-fälg på. Mm. Det hädar ju hela. Ja, den där röda skulle jag. Jag vet inte. Det har varit kär i den där röda. Det är inget kvar av det. Det är det ju. Kolla under till. Under till. Det spelar ingen roll. Det är inte det man tittar. Det här är ju, den är ju jättefin. Det är ju en tidig årsmodell det här. Mm. Ja, det är runda lysen. Jag ska inte röra för jag vet inte om de här är med på att kolla skärmkanten. Den är ju helt hel. Den här är inte så dålig, hör du. Jag ska fråga honom om den där är trevlig. Det här är ju sån här fläskmärsor. Det är inte våran, eller inte min melodi, men de är ju balla på sitt sätt, men älg. Någon som gillar Dolly. Det gör jag också. Jag tycker Dolly är bra. Kan du köpa potäter? Mycket finns det. Vad kul. Oj, vilken häftig. Det här är nog bärgningsbil, men de har nog haft en sån stenupptagare. 164 front. Bajamaja finns också. Och en gammal klippo. Sån har jag haft. Det passar inte sig så bra för mig alltså. Men de är roliga. De är jätteroliga. Här är ju mer våran melodi. Gammal ambulans. En gammal tradesman. Är inte det där lite balt eller? Långdåga tradesman med kort nosen. De är så fula så det är inte sant då. Ja, man kan inte ha allt. Starkt sagt kanske. Och här är Volvo-bilen, men det är ju inte så mycket. Men den här var ju fin. Du gillar ju duett. Fast du vill ju ha med skåp. Det här blir ju lite växthus av det, man säger. Men den var fin. Cheyenne. Nej, det här är inte så Cheyenne. Det här är väl en VT. Work truck. Han är luftad den här med som våran. Men nu har han säckat ihop. Våran säckar i och för sig också ihop. Efter, men det tar en bra stund. Är det här min avdelning? Ja. Med lampor och grejer. Ja, men jag tror vi har. De här är roliga. Sitter på taket på lastbilen när man släpp. Så det ska vara tänt när man har släpp. Jaha, okej. Ja, lite fränt. Lite kluster. Ja, bigknickare. Mm. Det går inte av för hacker. Mm. Den här var ju populära för 140, fronterna på 140 så här. Jag förstår inte hur man kunde sätta dit dem. Men det var ju balt då på den tiden. Mm. Det var väldigt fint upplagt allting. Det var liksom roligt på något vis. Ja. Det var inte som det brukar vara, det är högar bara. Ja, det var väldigt fint. Det här då, bullmärs. Det var väldigt, väldigt mycket ordningsamt. Här är ju riktiga motorer. Jag såg en 300. Det var ju riktigt snygg. Där skulle man ju vilja ha i garage. Det är ju en FS1 med någon slags Lifan-grej. Det var snyggt bygge, det måste jag säga.
Men det är ingen FZ-arom, va? Nej. Nej, jag vet inte fasiken vad det skulle kunna vara. Eller så han har byggt om och breddat om. Han var snyggt byggt. Ja, det här var en följare till oss på kanalen. Jävla stilig bil. Helt rätt skick. Ja, riktigt cool. Det här var ju riktigt fränt ju. Det här hade varit något ställe för 404 kanske. Men det är ju det där att jag inte är Volvo. Men absolut, det här är ju helt i min klass. Både skicket och stuket. Krav, träsko. Ja, men det tycker jag är ett bra krav faktiskt. Det här måste ju vara en äkting också. Ja, alltså den betonade framrute. Nja, det var inte på min tid. Men ja, helt klart godkänt stuk. Riktigt schysst. Det är kul att de här bilarna som han använder som avstängda, de drömmer ju om. Det här är ju en pärla, det här är ju en pärla, det är ju. Tänk om det hade varit en 250 nu. Då hade det varit absolut det bästa bil som har gjorts nästan. 123 är bättre, men annars. Det är en 250. Turbo! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Men den här kommer han aldrig sälja. För det vet jag, den här har han åker i själv. Ja, ja, han kommer aldrig. Han säger alltså, nej, nej. Kolla tidsenliga lysna bara liksom. Extra ljusna. Det här är gubbstuk. Förstår bara kromade skärmkanter och sen kul sits, då är man ju i land. Då också är den lite för modern för mig, för den är ju Sacco-bil då, men... Ja, och manuell, ja det var ju synd. Automat och turbo är det göstigaste. Vi ska ta ett varv för vi Amazonerna här då. Mycket följare som kommer fram. Ja. Det är lite kul. En fin 242. Lite garagerenoverad, men mycket fin. Jag gillar stuket. Är inte det? Nej, men det är att den står illa. Men är inte det sådana fälgar typ jag har på min gröna 300? Jag tror det. Oj, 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 kolla på den här. Oj, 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 oj. Det här var ju schysst med borbetfälgar kan jag tycka. Alltså på något sätt är det lite eget. Jag föredrar ju dock det här stuket om man ska ha en fin bil. Men den här är ju ballare med ögonlock och... De var jäkligt klassiska de här borbet, men de har lite försvunnit, satt ju på golf och allting. Den här är något för mig, och den där är något mer för originalnissen, men det här är balje. Riktigt cool. Då var vi hemma igen. Efter vad vi kan kalla en lyckad marknad. Tack Droska Anders och alla som var där. Det var jättetrevligt. Vi var inte där så länge kan jag säga. Vi var där några timmar. Men det räckte gott. Nu ska vi gå igenom vad är det jag har handlat då. Det kommer bli story nu bakom det här och varför. Så att som ni vet, håll i er och ni som inte tål story, ni behöver ju inte lyssna. Vi börjar från höger. En mutterdragare. Jag vet inte varför, men den följde med. En skärm. Ja, den är lite dålig, Dakota skärm. Ja, men ska du ha då, sa jag. Ja, 30 kronor, ja då får du det. Två Yamaha DT originalblinkers FS1. Och det jag köpte dem för var ju för att de är oklippta. Lite kul. Original. En... Ja, hörrni, jag skulle säga att det är en Haset. Men det är en nyare Haset, eller så har den blivit renoverad. För den har inte dekalerna kvar. Det kom fram flera stycken och pratade om den här när den stod på mitt flak sen. Och ville ju, ja, tyckte att den var häftig. Och den är häftig och den är jättefin. Så det var egentligen samma farbror som hade allting nu, det här vi kommer till. Förutom de där små tågarna. Men det, jag vet inte. Jag vet att det var någon följare som ville ge bort det när han bodde långt borta. Och nu stod den här framför ögonen på mig och jag kunde inte stå emot. Så då var det en sån som en inredningsdetalj. Det var två stycken. Det här är ju alltså till smalspårigt Fleischmann. Och jag har ju Fleischmann efter pappa då. Efter pappan lät ju som han är död. Han är bara gammal. Men han har i alla fall. Så att jag köpte det. Sen stod det, var det en äldre farbror, och det är nu det kommer lite story bakom där. Då kommer en äldre farbror parkera där och han håller på att stå och river i sin skuff. Och det var han som hade haset vagnen. Så det börjar med att han lyfter ur det här. Det här är ju ett lite mindre modell av X- och Y-bord. Om ni kan se det. Det är för väldigt, väldigt små grejer. Och jag ser det här.
den här hammarlaxliknande ytan och börjar fråga liksom lite, där är ett exybord. Ja, säger farbror, och jag har blivit så gammal nu så att jag kan inte använda det här, säger han. Och det är det här, då börjar ju jag, ja, och han börjar berätta om saker och ting. Och så säger han så här, ja, sen försöker jag ju sälja den här, men det är ju ingen som, nej, det går inte. Svarven. Det här är alltså en MK Unimat modell SL med originalbroschyren. Den här tornet sätter man ju på här. Och på det sättet så får du ju en fräs av den här. Han ville sälja det här som ett kit och ingen nappade. Han hade försökt flera gånger på olika ställen och ingen ville ha den då, för den var för liten och allting. Och jag sa, den där måste jag ju ha. Och det är något speciellt, se hans darrande händer, han var 90 år, plocka fram det här och berätta vad han har gjort med den. Alltså det finns någon sentimental grej i det där att få ta över någon. Vad har du gjort? Ah, jag har gjort modeller och jag har gjort allting. Och han berättar, och jag har även köpt en sjuk och den skulle jag önska att du köpte också om du köper svarven. Ja, okej. Okay. Och det var den här lilla sjuken. Jag vet inte om man har köpt den just i den här svarven, men det är ju rätt gänga där. Och jag sa det, ja, hörru du, jag måste nog göra det nu med din berättelse här. Så han sålde den på berättelsen. Och där ska jag också flicka in, när man är på en marknad och går runt och tittar, som säljare, sitt inte ner bakom bordet och titta i telefon, för det kommer inte sälja någonting. Det fanns en kille, han också med tågarna. Han stod upp, hej, välkommen, vad vill du? Alltså, gör det. Det kommer funka. Det här att sitta ner och se arg ut, jag tror inte, det är inte inbjudande. Gubben tyckte det var synd att motorn hade gått sönder och han hade inte originalmotorn. Så att det här är någon hemmagjord grej han har gjort. Det här var bara för att stödja nu när vi skulle frakta den, sa han. Jag har inte öppnat det här själv. Han sa bara, här ligger det grejer. Här är någon typ flycutter, kallar man det så. Och lite stål då. Snabbstål. Lite adaptrar. Oj, titta. Ett stöd. Snabbstål. Nej! Vad roligt. Ser ni min hand? Jag har ju ganska stora händer, men hur litet, hur små de här grejerna är. Extra rem. Ja. Remskiva. Och den här var ju en, vad sa han? Den här är oberoende, vad ska man säga? För så den här kan du ställa varje om du vill köra något valt. Backskivan är kvar. Jag tror nästan att den här är helt 100% komplett faktiskt. Ja. Alltså det är något heder i det här att ta över någons. Jag vet inte varför ingen hade velat haft den här. Jag tycker den är fin. Men sen kommer det där när man stod och plockade med den här. Åh, ska man göra med den där då? Ja, inte vet jag. Har den för att den är vacker, kanske. Ja. Kul. Jag fick inte se igen. Har jag saboterat han här nu? Saboterat hans ordning. Ja, den ser fräsch ut. Den ser jättefin ut. Det här sa han, där får man ju ställa gejdrar och sådär. Men det finns inget glapp liksom i den. Och den har borrsjuk, den har allting till. Ser ni? Det här är mitt pekfinger här. Jag vet inte vad jag ska ta upp för ni ska förstå ungefär hur liten den är. Om jag tar upp min vanliga telefon. Ser ni? Förstår ni då den växer in? Hur? Ja, den är väldigt liten i alla fall. Och så sa han, jag önskar också att om du kunde förbarma dig över den här kartongen med kabel. För jag vet inte vad jag ska göra av det. Och sen kom ju historien. För jag är 90 år och jag ska in på ett hem nu. Så, och jag vet inte, jag kan inte ha grejerna kvar, säger han. Vem kan säga nej till en sån härlig gubbe? Så jag bara, ja. Vi tar den också då. Och det är krympslang. Eller är det remmaterial? Nej, kabel. Ja, men det går alltid åt. Och sen är det sån här kabelhöljen. Det kommer ju gå åt för oss, va? Så nu är det frågan. Fungerar den? Han sa att det blir inga garantier. Han var väldigt noga. Inga garantier. Jag har inte använt den. Han hade haft den stått i sitt sovrum för han tyckte den var så fin. Alltså jag kan inte. Jag måste ju då bara. MK Unimat made in Austria. Är så vackra. Jag gör så att jag stoppar dit en kabel. Och sen ska vi starta.
ska vi se, har vi någonting som kan ligga i här? Backa den där lite. Jag har stängt chucken så det borde inte vara någon fara. Nej, den funkar ju. Åh, vad roligt. Och så det här är ju alltid det här. Jag har lite svårt för de här chuckarna, men jag förstår att de som är modellbyggare och sådär tycker att det är bra. Men jag är för klantig. Jag tycker att de här är bättre när man kan dra åt med en riktig chucknyckel. Ja, men vi åker väl då. Jag hoppas att det inte vibrerar för mycket för er nu. Men vi provar. Man står ju lite ostadigt, men jag håller i här. Och vevar mig fram. Oj, det skär ju jättefint. Backar. Jäklar. Ja, jäklar. Den, som sagt, den står illa till nu, men den funkar ju. Vad roligt. Jag tror att det är så att den här är något mindre än min egentligen. Den här gula jag har, Clas Ohlson 189. Jag tror den här är mindre och den är ju, man ser ju tillbörna också, är ju mindre. Det här har han ju haft seta så här då på något vis. Ja, ja. Jag kan stå och begrunda det här hur mycket som helst för att jag tycker jag är så imponerad över den, historien över den och att han haft den i så fint skick. Nu har vi den och vad ska vi göra med den här då säger ni? Ja, det vet jag inte. Jag tyckte bara den var så himla rolig så jag var tvungen att bara... Ja, min tanke har ju varit några gånger en sån här att man ska ha en symaskinsmotor med en pedal. För då kunde man styra med pedalen hur fort man vill svarva. Eller en frekvensomvandlare. Men ja, så är det med det i alla fall. Så det här var fynderna idag. Och då kommer ni säkert fråga mig nu, hur har bilen gått? Jo, den går ju som vanligt. Den har gått bra. Det var roligt. Det var många som kom fram och pratade om bilen. Och det var ju mest positivt. Ja, det var bara positivt. Och det tycker jag är jättekul. Ja. Jag är lite överväldigad nu över mina fynd och gubbens historia där. Och, så att jag ska smälta där lite nu. Över en god kopp kaffe med min Britta. Och så hoppas jag att ni gillar det här. Och att vi kan göra flera sådana här loppis. Eller vad ska man säga, marknadsfilmer. Det har varit lite dåligt med sånt i år. Jag hoppas på nästa år att vi kan göra det bättre. Och sen hoppas jag nu när jag står här och svettas i mina arbetskläder. Att vi tittar på den här filmen. När det är riktigt höstrusk och kallt ute. Då kan vi tänka tillbaka om hur fina dagar det faktiskt var. Tack för att titta. Hoppas du gillar. Vi hörs och syns i nästa film. Ha det bra. Hej.